varje fordon har ju en identifikationshandling, alltså ett registreringsbevis. Och då är frågan hur jag använder det. Om vi då börjar med längst upp till vänster på registreringsbeviset så har du ett registreringsnummer. Det här fordonet heter KLS 566. Och du har det fordonet är tillverkat årsmodell 2008. Det är en lastbil vars längd är 9800 mm. Färgen är vit. Bredden på fordonet är 2600 mm, vilket innebär att du får hålla dig kvar i Sverige. Det är inte tillåtet att köra utomlands. Och fordonet är också utrustat med en bakgavellift. Lastutrymmets längd i millimeter är 7700, och det är ju rätt viktigt för dig när du tar fordonet för första gången, så vet du ungefär hur mycket lastpallar du kan ta med dig. Du har ett överhäng fram på 1360 mm, det är alltså från nosen på bilen till framaxeln, och bak från bakaxeln till sista delen på bilen 2940 mm. Fordonet har två sittplatser inklusive föraren. Med andra ord får du bara ta med dig en passagerare. Vi har ett identifikationsnummer som följer fordonet från start till mål så länge du har fordonet, så länge det lever kvar. Och i den koden då så vet man exakt vad som ska tillhöra fordonet, vilken typ av utrustning och så vidare fordonet ska ha. Märket, det är en Volvo. Handelsbeteckningen då Volvo FM 300, en 4x2, vilket betyder att den har fyra hjul varav två är drivande. Karosseriet är ett skåp. Vi kommer in på under rubriken vikter. Där kan du då läsa om tjänstevikten. Det är ju alltså fordonet i fullt driftfärdigt skick med bränsle, olja, vatten och förarens vikt, som då idag är 75 kilo. Maxlasten, det är vad fabrikanten garanterar att fordonet är konstruerat för att klara av i vikt. I det här fallet 8980 kilo. Och summan av tjänstevikt och maxlast, det är då totalvikten, det är 20 ton. Alltså, summan av tjänstevikt och maxlast blir 20 ton. Garanterad axelbelastning, det är ju alltså axelbelastningstryck som du aldrig får överskrida. Det innebär alltså 8000 kilo, det representerar framaxeltrycket som aldrig får överskridas. Och de här 12600 står för axeltrycket på drivaxeln. Skattevikten, det är ju den vikt fordonet högst får ha i bruttovikt för att belasta våra vägar, och det får du också betala skatt för. Det är 18 ton. Och för motordrivet fordon med två hjulaxlar så finns de generella bestämmelserna. De säger 18 ton, och det kan du också se här på registreringsbeviset. Och det gäller för BK1, alltså högsta tillåtna totalvikten är 18 ton. Tillåten lastvikt blir då 6980 kilo. Och om vi då leker med tanken, vi plussar ihop lastvikten 6980 plus 11020, så får du då totalvikten som innebär max 18 ton. Så har vi högsta sammanlagda bruttovikten för släp, alltså med ledad dragstång, 56000 kilo. Och vad gäller släpkärra, till exempel Dolly, så är det 26000 kilo.
När det gäller motor och växellåda så finns det då en maximal nettoeffekt uttryckt i kilowatt som är 226,0. Vill du då ha reda på hästkraftantalet så tar du denna siffran 226,0 gånger 1,36. Då får du reda på hur många hästkrafter motorn utgör. Drivmedlet är diesel. Och växellådan är en manuell med tillsatslåda. Antalet axlar 2. Och däckdimension bak 295/80 R 22,5. Och axelavståndet som jag brukar kalla för nyckeln till bruttoviktstabellen som du måste använda för att få reda på hur mycket du får lasta när du jämför registreringsbevisets tillåtelse vad gäller lastvikt och bruttoviktstabellen. Det är 5600 mm mellan axlarna, mellan första och sista axeln. Och antalet hjul kan vi se, det är 6 stycken. Alldeles nyss lite längre upp på registreringsbeviset så stod det 4 gånger 2. 4 hjul av 2 är drivande. Och det betyder alltså att de här 6 hjulen representerar då, de 2 ytterligare hjulen representerar då tvillingmontage på drivaxeln. Och sen har vi lite grann under rubriken miljöfakta. Fordonet tillhör miljöklass 2008. Och avgasdirektivet. Det är en kod som, där du kan gå in och titta i EUs direktiv vad som gäller utsläppskravet för just det här fordonet. Kopplingsanordningen är en bygelkoppling. Du har antingen kingpin då det gäller trailer och bygelkoppling då när det gäller släpvagn eller släpkärra. Och eftersom det inte finns något kopplingsavstånd angivet så kommer det lite senare under övriga uppgifter på registreringsbeviset. Bromsuttaget, tryckluft. Och högsta vikt vad gäller bromsat släp 44 000 kilo. Och då under rubriken övriga uppgifter, tekniska datadispenser, så har vi då en hel del viktiga saker att titta på. Till exempel vägvänlig fjädring som innebär i regel att man får lasta lite mer än om du hade så kallade bladfjädrar. Värden för kopplingen, den så kallade bygelkopplingen. D-värdet står för, det är ett referensvärde som svarar för kvaliteten i dragriktningen på kopplingen. Och det är rätt viktigt att kolla då D-värdet för fordonet jämfört med D-värdet för släp. Släpets D-värde får aldrig överstiga dragfordonets D-värde. Och S-värdet står för belastningen på kopplingsanordningen mellan dragstången och kopplingen, alltså bygelkopplingen. DC-värdet, det gäller då släpkärra. Då är DC-värdet i dragriktningen 130 kN. V-luftvärde, det är alltså luftfjädring, 75,0. Och eftersom det inte finns någonting vad gäller stålvärde, alltså V-stålvärde, så har den här inga bladfjädrar utan det är luftfjädrat. Kopplingsavstånd är som det står EU 9540 mm. Det är mätt från fronten på bilen till centrum på kopplingsbulten.
Hade EU inte funnits eller funnits några bokstäver framför 9540, då är det från centrum på framaxeln till centrum på kopplingsbulten. Och de värdena som kommer här nere, det är då bilprovningens värden. De övre som vi nyss har gått igenom, det är fabrikantens värde. Och då är D-värdet från bilprovning 190 kN. S-värdet är 1000 kilo. Och som du ser så har DC-värdet är det höjt här till 145 kN. Och V-luft ligger kvar på 75 kN. Fordonet är också försett med en ureatank. Och den är då på 95 kubikdecimeter. Urean, som du vet, tillförs avgaserna så att du får ut mindre giftiga gaser genom avgassystemet.